Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa ett helt nytt märke för mig och det är inget mindre än Sau Makeup. Det här är någonting som ni har efterfrågat lite grann, lite mer så här naturligt, eko etc. Och det kanske inte är min största grej, men jag tänkte att det kunde vara ett jättekul tillfälle att testa lite nytt smink. Så idag blir det ett fullt ansikte med märket Sau. Jag har bronzer, highlighter, rouge, läpparna, mascara, eyeliner, ögonskugga, you name it. Det här är alltså ett märke som har ekologiska och naturliga produkter, hur man än kallar det så. Så är det så de marknadsför det, ekologiska produkter som är ett väldigt tydligt hållbarhetstänk. De har refillburkar, alltså man byter ut alla produkterna. Det är, ja men du vet, det är gjort utav bambu. Väldigt tydligt hållbarhetstänk som jag tror är väldigt aktuellt och väldigt roligt. Och de här produkterna ser jättefina ut. Så jag tänkte helt enkelt att vi skulle testa dem idag. Hoppas att ni är taggade på det. Jag tänker att vi helt enkelt hoppar in med lite ögonskugga. Jag har då bland annat den här. Det här är Duo Bird Ombre Pearly Eyeshadows. Den där slänger iväg, lilla applikatorn. Det är en typ turkos och en typ mer peachig. Sedan har jag en silver och en svart. De här har jag inget case till, men de här liksom ploppar man då in i de här casen, om ni förstår. Så att jag tänker att det kommer bli superbra. Jag ska göra någon härlig historia. Men jag har ingen ögonskuggsbas ifrån märket och jag har ingen krämig produkt. Så jag börjar bara med att lägga min vanliga ögonskuggsbas så att de får ett fair, ja men en fair chans liksom. Jag får ju inte glömma då att jag har en eyeliner sen också, men jag tänker helt enkelt att jag börjar med de här och jag tror att jag börjar med den här typ blåturkosa, eller vad man ska kalla den. Ser jättefin ut i färgen. Den plockar inte upp jättemycket pigment, men det ska ändå bli spännande. Det här är en Beauty Blender pensel. Jag använder väl den här lilla spegeln, men då måste jag ta den här lilla plasten om jag ska se någonting. Det är en väldigt liten spegel. Nej, vet ni vad? Jag ska plocka fram min The Bad Boy spegel så att säga. Inte super mycket pigment från första applikationen. Jag tänker också att det här kanske inte är ett sånt typ av märke. Utan det här kanske ska vara ett lite mjukare. Så, oh! Snacka om skimrig då. Superfint. Superfin så här grönblå färg. I like it so far. Man får gräva ganska rejält i förpackningen dock för att få upp den här typen av pigment, vill jag verkligen säga. Jag bländar den här i ytterkant lite grann. Mjukar upp kanterna. Jag har ju liksom inte så jättemycket färger att jobba med. Så det här kommer få bli min ytterkantfärg. Medans jag sen kommer göra en eyeliner då och sota den lite med den svarta tror jag. Sigma E40 för att blända kanterna. Jag plockar upp lite av produkten. Alltså den är ju fantastiskt fint skimmer. Det måste jag verkligen säga. Den här färgen är ju magisk. Nu ska vi se bara om den klarar av att blända lite när den är på sin egen hand liksom, alltså jag har ingen bra färg som en transition att blanda den här, och det behöver man inte alltid. Så att för den sakens skull så är det ingenting, men gud vilken fin färg, den är verkligen turkos eller sådär härligt grönblå. Which I like, men den ser ni, den börjar redan blända ut riktigt fint, så det här kan nog bli bra tror jag. I really think so. Bländar definitivt fint, inte perfekt men definitivt fint, och färgen är ju fenomenalt, fenomenalt vacker. Jag tar en platt syntetisk pensel, nu ska vi se här, och tar den här mer turkosa färgen, eller nej inte turkosa, typ mer ljus brons eller lite peach eller vad man nu vill kalla den. Plockar upp jättefint på en platt pensel, vi ska se, kanske lite för fint. Och lägger den på insidan, ooooooh! Okej, det här skimret var också jättefint. Jag önskar att jag hade lite fler matta att leka med för att de här var ju jättefina. Men skimmer är ju livet, så why not? Jag ska ju sota upp det här lite sen med den matta svarta. Okej. Jag kan säga det nu att det är extremt sällan som jag jobbar med bara skimmer på det här sättet. Men det är så, det är verkligen fint. Det blir väldigt mycket kan jag säga, men det blir väldigt, väldigt fint. Man behöver ju såklart inte dra upp den här för alltid, men ni vet hur jag är. I like it extra. Superfina skimmer. Man får ta ganska mycket och packa på dem ganska mycket för att få den här. Men det är också bra, för ibland vill man inte ha den super bam boom. Sekunden jag skulle visa upp eyelinern så ringde det på dörren och våra mat var här. Den skulle inte komma förrän efter typ 40 minuter. Så nu har jag varit på lunchbreak och käkat. Så om ni undrar varför det kanske ser lite annorlunda ut så är det kanske därför. Jag har smetat lite här bland annat, ser jag. Men eyeliner ska vi alltså lägga på, och det här är en eyeliner i en relativt standard liksom utförande. So I'm very excited.
Jag ska ju sota den här lite sen tänkte jag då, men jag lägger helt enkelt en eyeliner på båda ögonen. Den är väldigt svart. Jag gillar typiskt mer pennformer på eyeliner, men fin. Den är tyvärr inte helt svart för den täcker inte det blåa helt. Nu i det här fallet så gör jag inte det någonting för jag ska ju sota den. Och i många fall så vet jag också att när folk har eyeliner så kanske de inte har så mycket annat ögonsmink. Men i mitt fall nu då som har blått så blir eyeliner lite, ja den blir blå helt enkelt. Men den är pigmenterad, den är väldigt krämig. Väldigt lätt att applicera. I like it. Och där har vi eyelinern. Alltså eyelinern är jättefin, vi ska se hur fort den torkar och vilken finish den har när den torkar. Och det här ska jag göra innan vi går in med den svarta ögonskuggan. Men jag ska helt enkelt ta den svarta ögonskuggan och sota den här lite grann, för jag vill gärna se hur svart den svarta ögonskuggan är. Okej, nu har den nästan torkat. Den torkar faktiskt ner relativt matt, vilket jag tycker om. Jag tycker bättre om en matt än en vinyl. Alltså att den är glansig liksom. Även om den är torr för touchen så kan den ändå vara glansig om ni förstår. Och det brukar man kalla vinyl. Och den här är matt. Jag tyckte faktiskt jättebra om den här eyelinern. Om den sitter fint hela dagen, då kommer det vara 100% en vinnare. Supertrevlig. Men nu tar jag då den svarta ögonskuggan. Jag tar den svarta ögonskuggan nu och en mindre blending brush. Den här är lite snedskuren, det är en Luxy Mini Flat Angled och det kliar i min näsa. Ni som vet, ni vet, jag har ju problem med mina eksem och mina allergier så mycket nu. Så det är väldigt gnälligt här. Vi tar lite då, eller mycket kanske, svart på den här. Lägger på kanten först och sotar lite uppåt. Så ska vi se här. Oj då, det bländar inte så fint ihop med den här blåa skimret, men. Alltså det blir typ grönt av det. Den svarta är tyvärr inte heller jättepigmenterad utan det blåa tar helt över. Och svart ska ju vara den svartaste färgen, förstår ni? Men det blir ändå fint eller så, det blir inte fult, det blir bara inte svart svart. Jag antar att man egentligen när man har sotat klart tekniskt sett kan fylla på den, vad ska man säga? Ja, den svarta kanten liksom. Men jag tror att det kommer att bli bra. Den är väldigt lättbländad dock måste jag säga. Jag tänker att det också kan ha att göra med att det är ett skimmer under. Jag tycker att det blir fint liksom. Där har ni en liten sotad moment. Ni ser skillnaden på ögonen att det blir mycket mycket mindre strukturerat när man har en sotning. Jag tycker det blir fint. Men som sagt det blir typ som en grönblå eyeliner i och med att den här skuggan är så himla pigmenterad och skimrig. Men fint hörni. Jag har ju klart det andra. Jag tycker jättemycket om eyeliner. Det måste jag verkligen säga. Super super trevlig eyeliner. Men jag har ju klart det här. Jag har ju då ingen foundation concealer. Eftersom du vet det här med att välja färger under en pandemi. Woo! Eftersom inte jag går i butiken liksom. För jag är ganska säker på att det finns en salbutik i Göteborg. Om jag ska vara ärlig. Men. Och jag bor i Göteborg. Men, it is what it is. Jag tar på mig foundation, concealer, puder. Och jag klart ögonen då givetvis på den här sidan. Och sen fortsätter vi med resten. Så, nu har jag gjort basen och jag la också lite av ögonskugga under ögonen. Nu tänker jag bara, jag tog lite av mascara nyss så det blir lite second first impression. Och jag tänker att vi använder den även under fransarna. För det första så älskar jag applikatorn. Den är väldigt lätt att komma åt överallt. Så jag lägger bara lite mascara på under fransarna. Grejen med mascara är, eftersom jag alltid använder lösögonfransar, det är att den måste sitta hela dagen. För att annars kommer det liksom börja glida runt överallt. Och jag vet inte riktigt, den här känns, jag får någon typ av vibe att den här inte kommer att sitta där den ska hela dagen. Men det kan jag inte svara för nu, så jag kommer testa den här några veckor. Jag återkommer säkerligen i min Instagram story eller så. När det beger sig, så att säga. Så det ser bra ut. Nu ska vi fortsätta lite grann med basen. Vi har ju några produkter kvar. Vi har lite läppar. Vi har lite basprodukter. Och jag har då egentligen, det här är rouget. Som är ett väldigt, väldigt kallt rouge. Nu ska vi se här. Jag har tagit av de här små lapparna som det kom med. Det här är Compact Blush i 323. Och de här då kommer liksom som singelgrej som man stoppar in i en sån här kompakt. Och det gillar jag verkligen. Sedan har jag det som ska vara solpudret liksom. Och det är deras Mineral Cooked Powder i 342. Super pretty. Och sen har vi ett Shine Powder Duo i 311 som ska vara highlighten. Men vi börjar såklart med bronsen. Det här är en pensel, en puderpensel från Lush som är trevlig. Jag gillar stor och fluffig. Vi ska se hur det här solprodukt kommer att verka.
väldigt varmt. Jag gillar det vanligtvis. Nu kommer bara resten vara ganska kallt idag. Ögonen är kalla, råset kommer vara kallt. Jag tyckte att, vilken fin lyster. Jag tror att det kommer kanske skära sig lite grann för att allt annat är så extremt kallt då. Men jag tror att det blir fint. Oj, vad pigmenterad. Man behöver så himla lite. Jag tror att jag gillar mycket smink, hörni. Annars hade det varit kört fort. Verkar blända fint. Jag har på ansiktet, förresten jag vet inte vad jag har lagt det nu. På ansiktet vilken foundation jag tog så är det It Cosmetics Illuminating CC Cream. Så den är ju liksom väldigt lystrig i sig. Jag gillar ju det. Och jag gillar den här typen av lyster på solpudret också. Jag har ingen contour. Men den här är ju, oj vilken fint solpuder. Kolla lystern på kinden. Super fint. Den här är bara gnistan varm när jag har så här mycket kallt. Men jag tror att det kommer bli fint liksom när allting är på ansiktet liksom. Med samma pensel så tänker jag att vi går bara till råset. Det här är ju alltså då 323. Superfint. Det här ser dock ganska matt ut. Åh. Perfekt på min pale ass skin alltså. Jättefin färg dock. Verkligen jättefin. Mycket mattare än resten, men det kan väl vara gött att man inte ser ut som en oil slick över hela ansiktet. Fin formula, pigmenterad, jag måste nog titta lite närmare i spegeln. Fin formula, pigmenterad, skär sig lite grann mot bronsen för att den är så himla lystrig och råset är så himla matt, men superfin färg, superfin mjuk formula. I think I really like it. Jag måste just testa mer. Det här blir ju någon typ av första intryck som sagt. Eller någon typ av, det här är ju ett första intryck. Så jag behöver ju givetvis testa lite mer. Men det här är jag taggad på. Det här råset alltså. Eller highlighten. Så jag tar lite av båda färgerna tror jag. Och hoppas att den här är ljus nog. Hello there glow. Welcome to the party. Okej, den var verkligen pigmenterad. Jag älskar ju de här små, de här gör att jag ser ännu rundare ut, men jag tycker att det är jättefint. Jag kommer helt klart se glowig ut när det här är färdigt. Så himla fina alltså. Oj, vad mycket highlighter. Herregud. Jag tar lite av den stora och trycker ut den lite mer. Den här penseln är jättetrevlig för övrigt. Det är Lush nya penslar. Det här är Powder penseln. Jättefin lyster, verkligen. Jag har läppprodukter med. Jag har två stycken, jag har en läpppenna och ett typ lip polish. Jag vet inte om det är deras variant av ett liquid lipstick eller inte. Men det här är i alla fall Multipurpose Pencil i 562. Och den ser jättefin ut. En mauve. Jättefin läpparna. Precis som jag vill ha dem. Ganska vaxiga. Så att de verkligen sitter under dagen. Och alltså därför ganska torra. Men krämig nog att man inte behöver dra i läpparna. Jag hoppas att den här kommer matcha bra nu. Lip polishet. Och det här är lip polish i 037. It's a perfect match. Jättefint. Jag vet som sagt inte om det här är tanken att det här ska torka ner eller vara glansigt. Jag tror glansigt faktiskt. Eller lite så här. Ja. Tänk läppstift finish liksom. Men jag ska se ifall den torkar ner. Så himla fint. Jag gör bara klart några sista final touch. Jag ska borsta upp mina brynor lite. Och sen pratar vi. Så, det är färdigt. Alltså, jag är... Jag måste medge att jag faktiskt är väldigt imponerad. Jag vet inte riktigt vad jag hade för typ av förutsättning eller vad jag gissade, men jag är jätteimponerad. Jag önskar att jag hade haft en matt skugga typ att testa lite till, men ögonen känns fina, basen känns jättefin, läppen är fantastisk. Jag tror inte jag har några större negativa saker att göra. Den stora vinnaren tror jag är, jag skulle säga highlighten, jättefin.
Och läpppennan, alltså den här är så fin. Alltså super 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 fin. Går 100% köpa fler färger alltså. Så himla fin. Läpppolishen känns jättetrevlig också. Och en väldigt fin färg som jag tror att jättemånga skulle tycka om. Så jag är överlag imponerad. Det enda som jag egentligen är så här, önskar att jag hade gjort annorlunda, det är att bronsen skulle vara lite mindre varm, för att det blir liksom en liten clash. Men det ser ju ändå inte dåligt ut på något sätt. Så jag är helt klart imponerad utav Sao. Skulle definitivt kunna tänka mig att testa fler och fler gånger. Så ja, vad tycker ni då? Har ni testat något från märket, så lova att lämna en kommentar. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!